Synen på känslors roll i musik och på vad musikaliskt uttryck är har förändrats genom århundradena. Vi framför ofta musik som komponerades i perioder och kulturer med olika syn på musikaliskt uttryck. Så vad vet vi då om musikers sätt att arbeta med känslor och uttryck i musik för ungefär 250 år sedan? Och vad kan vi lära oss genom att vi provar att göra likadant? Jag heter Maria Banja och är professor i musikalisk gestaltning vid Högskolan för scen och musik vid Göteborgs universitet. Jag leder ett forskningsprojekt som är finansierat av Vetenskapsrådet och som undersöker hur musiker under 1700-talet och tidigt 1800-tal arbetade med och förhöll sig till musikaliskt uttryck, fantasi och inlevelse i musikaliska framföranden. Vi utforskar också hur vi kan göra och hur vi kan arbeta med de här praktikerna och hur de här estetiska förhållningssätten och praktikerna kan samverka hos både lyssnare och musiker i ett framförande. Ett exempel. I Berlin under mitten av 1700-talet så ansåg man att musikens kanske viktigaste uppgift var att uppväcka tillstånd som glädje, kärlek, ilska, sorg och så vidare i lyssnarna. De här affekterna betraktades som tillstånd som man kunde definiera och skilja från varandra. Man ansåg att kroppen och själen förhöll sig i en affekt tills något berörde en in i en annan. I musiken skiftar affekterna hela tiden. Så musiken ska uppväcka och stilla än den ena än den andra affekten. Så musiken hade vad vi hade kallat idag en utommusikalisk uppgift. Den här uppgiften eller funktionen utgjorde en del av musikens värde och därmed bedömningen av den. En av de musiker och teoretiker som arbetade i Berlin under den här tiden var Johann Philipp Kirnberger. Han har beskrivit hur tonsättaren kunde göra för att komponera musik som uppfyllde det här kravet att uppväcka och stilla olika affekter. Tonsättaren skulle placera sig själv i den affekt som han önskar att framkalla i andra. Det bästa är, skriver Kirnberger, att föreställa sig en situation eller en händelse som på ett naturligt sätt speglar den här affekten som man vill framkalla i andra. När tonsättarens inlevelse på det här sättet har uppväckts tillräckligt ska han börja arbeta. Musikerna som sen framförde musiken hade samma uppgift och de rekommenderades att göra på samma sätt för att utföra den. Carl Philipp Emanuel Bach skriver i sin berömda lärobok i klaverspel att en musiker inte kan beröra andra om han inte är berörd själv. Musikern måste nödvändigtvis kunna försätta sig själv i alla affekter som han önskar uppväcka i sina lyssnare. Så när han spelar sorgsen musik blir han ledsen och så vidare. Man både ser och hör denna sorgsenhet i honom, skriver Bach. Det här var en urgammal retorisk praktik, att uppväcka en känsla i sig själv för att försätta lyssnarna i samma känsla. Den finns beskriven av antikens retoriker och författare, av såväl Cicero, Horatius som Quintilianus. Och den återfinns också i 1600- och 1700-talens läroböcker i retorik. Under 1700-talet rekommenderades den även till poeter, dramatiker, skådespelare och dansare. Åhörarna, de lyssnade med samma estetiska förhållningssätt. Att bra musik är musik som man blir försatt i olika affekter utav. Lyssnarnas synliga känslomässiga uttryck och reaktioner såg som ett av de bästa kvalitetsmåtten på framförandet och på musiken. En kammarmusik på 1700-talet, i 1700-talets sensibilitetskultur, såg som en social tillställning där personerna i rummet oftast kunde se varandras ansikten. De fysiska reaktionerna på konstnärliga upplevelser sågs som tecken på sensibilitet, social kompetens och förmåga till moraliskt inkännande.
Att fälla en tår under en konsert sågs inte som en passiv reaktion på musiken utan som en aktiv, något som visade på en förmåga till empati och en väl utvecklad personlighet. Så i en ideal kammarmusiksituation under 1700-talets sensibilitetskultur så påverkades lyssnaren i samma emotionella riktning av musiken, av musikernas känslouttryck, av medlyssnarnas känslouttryck och av den egna kroppens känsloreaktioner. Vi ville förstå mer om de här estetiska praktikerna och attityderna i sig. Men kanske ännu mer om hur de kunde samverka i ett musikaliskt framförande och vilken konstnärlig effekt som de kunde ha i ett framförande. Så därför iscensatte vi dem i hela vår forskargrupp. Det var mycket förberedelsearbete. Vi arbetade med musiken, med musikens affektiva innehåll. Vi spelade och lyssnade. Och vi ansträngde oss för att uppväcka musikens alla affekter i oss själva. Och för att välkomna våra egna känslomässiga fysiska reaktioner. Sen gjorde vi ett musikaliskt framförande bara med oss i forskarlaget. Där vi försökte att iscensätta alla de här praktikerna och attityderna. Vi spelade musik av tonsättare som var verksamma i Berlin under mitten av 1700-talet. Vi fick lov att vara på Gunnebo slott här utanför Göteborg, vilket var oerhört värdefullt för iscensättningen i sig. Några av oss i gruppen spelade och några lyssnade. Vi videofilmade med 2 kameror så att vi kunde se så mycket som möjligt av hela rummet och av interaktionerna i rummet. Och sen klippte vi ihop de här videofilmerna bredvid varann så att vi kunde använda dem efteråt för att bättre förstå och komma ihåg vad vi hade upplevt. Jag ska nu visa en liten del av den här hopklippta videon från iscensättningen. Och det vi spelar och lyssnar på just i det här klippet är ur en sonata av Kirnberger som jag nämnde tidigare. Min forskarkollega Tilman Skowronek spelar cembalo tillsammans med mig som spelar flöjt. Ett av resultaten från den här iscensättningen gav stöd till det som våra källstudier hade pekat på. Att det som Carl Philipp Emanuel Bach skriver i sin lärobok inte är en abstrakt bild eller en metafor utan en högst reell verklighet av en praktik att uppväcka i sig själv det vi kallar idag emotioner. Alltså känsloreaktioner med allt vad de innebär av känsloupplevelse, kroppsliga förändringar, mimik och kroppshållning. Nutida empirisk forskning i psykologi och musikpsykologi har delvis visat och delvis utvecklat teorier som kan förklara hur en slags emotionella interaktion i musikaliska framföranden som präglade 1700-talets sensibilitetskultur kan uppstå. Nutida forskning har belagt något som både antikens och 1700-talets teoretiker hade uppmärksammat. Att vi människor reagerar automatiskt på andras känslouttryck, på mimik, på kroppsspråk och så vidare, på tonfall och vi härmar dem. Inte alltid så mycket att det syns och inte alltid medvetet. Men vi synkroniserar våra egna kroppsliga emotionella uttryck med andras. Och därigenom synkroniserar vi även våra känslor. Inom psykologi kallas det här fenomenet emotionell smitta. Flera forskare menar att en av de mekanismer som gör att vi kan bli berörda av musik är en motsvarande slags smitta. Det skulle fungera så att vi uppfattar en likhet mellan musiken och fysiska reaktioner på olika känslor.
Att musik kan likna en sorgsen röst eller ett glatt kroppsspråk. Vår egen kropp kan då härma det här inombords och då uppväcks motsvarande känslor i oss. Liknande teorier om emotionell smitta mellan musik och människor lades faktiskt fram även på 1700-talet. Det finns också forskning som har konstaterat att vi påverkas emotionellt av våra egna ansiktsuttryck. Att vi har lättare att känna glädje om vi ler och så vidare. Så både som lyssnare och som utövande musiker påverkas vi även av vårt eget kroppsspråk. Jag vill nu visa ett till kort klipp ifrån videon från vår iscensättning där vi kan se hur det här möjligen kan fungera. Musiken som vi spelar här är komponerad av Carl Philipp Emanuel Bach. Ett annat resultat av den här iscensättningen var att vi fick en större förståelse för hur saker som placering i rummet under ett musikaliskt framförande, uppförandekoder och ljussättning både återspeglar och kan förstärka estetiska förhållningssätt eller föreställningar om musik och om konstnärskap. Vi kan alltså i viss mån välja vilka idéer och uppfattningar som vi vill understödja när vi gör ett musikaliskt framförande. Under senare delen av 1700-talet kritiserades allt oftare uppfattningen att känslor var möjliga att definiera och sätta ord på i ett visst bestämt ögonblick. Man menade istället att känslor var kontinuerligt föränderliga. Den här odefinierbarheten och obeskrivbarheten ansågs nu vara en konstnärlig tillgång. Anvisningarna till utövande musiker la nu större vikt vid personlig fantasi, individualitet och den egna konstnärligheten. Musikerna rekommenderades att föreställa sig olika scener eller bilder, bekanta personer eller imaginära karaktärer för att uppväcka musikens känslor och uttryck. Man betonade att både tonsättare och utövare, som fortfarande ofta var samma personer, skulle besitta och använda sig av konstnärlig genialitet och originalitet. Under det tidiga 1800-talet ansåg man fortfarande att den utövande musikerns uppgift var att överföra tonsättarens och sin egen känsla till lyssnarens själ. Men nu var det privata, individuella, obeskrivbara känslor det var frågan om. Tonsättaren betraktades som någon som kunde förmedla kontakt mellan det världsliga och det himmelska, det oändliga. Och utövaren kunde bildligt sett lyfta lyssnaren med sig upp till en högre, friare värld. Genom sin levande och djupa sensibilitet kunde utövaren öppna för lyssnarna att komma i kontakt med musikens skönhet och idéer och även med tonsättarens person. Utövaren skulle gå in i musiken och återskapa och levandegöra tonsättarens idéer så att de liksom blev hennes eller hans egna skapelser. Samtidigt skulle utövaren genom sin egen genialitet och kreativitet tillföra uttryck och låta musiken bli ett uttryck för sin egen personlighet. Så här behövdes inget mindre än en syntes. Utövaren behövde bildligt sett förena sin egen själ med tonsättarens själ. I den lärobok i fiolspel som användes vid Pariskonservatoriet under tidigt 1800-tal står det att violinisten ska identifiera sig med tonsättarens geni. Han, för det var bara pojkar som tillät studera vid Pariskonservatoriet vid den här tiden, ska besjälas av musikens andemening så att han kan levandegöra både musiken och tonsättaren. På så sätt kan han väcka de stora genierna från det förflutna till liv igen.
De här romantiska, estetiska förhållningssätten kommer vi att iscensätta hösten 2021 om allt går som planerat. Med en lite annan forskargrupp än vid den första iscensättningen. Så här långt in i vårt forskningsprojekt tycker vi att vi har fått bekräftat att ökad kunskap om 1700- och det tidiga 1800-talens estetiska förhållningssätt och praktiker ger oss en större insikt i musikens uttrycksmässiga potential. Kunskapen kan också hjälpa oss att göra mer medvetna val i musikaliska framföranden. Och också bli mer medvetna om vilka estetiska förhållningssätt som idag styr våra förhållanden till musik och framföranden.